Tja tja, hej, jag är inne på YouTube. Han där killen, han har en YouTube-kanal. Ja. Ser ni den video? Träna på det, han prenumerera på den. Ja. Gör det. Lube, bara visa hur man gör nu. Va? Bara visa hur man gör nu. Ja, men ja, det var roligt att se er. P4 kontroll, jag har camo. Camouflage. Ja, jag ville bara säga att ni måste prenumerera på alla mina videos. Hej då. What the